Come gather round people wherever you roam, and admit that waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone. If your time to you is worth saving, then you better start swimming or you sink like a stone, for the times, they are changing. Världens bästa tränare, 2 OS-guld, flera SM-titlar, cupguld, EM-medaljer, VM-medaljer, blivit utsedd till världens bästa tränare, utnämningar som årets svensk. Ingen mindre än Pia Sundhage är i loungen. Välkomna allihopa till Loungepodden. Jag heter Taima Skafari och det är så himla kul att du väljer att lyssna. Det värmer något enormt. Som ni förstår så kommer vi prata en hel del om ledarskap. Och för er som inte är superintresserade av fotboll så kan jag lugna er med att säga att vi såklart kommer utgå ifrån fotboll i grunden, eftersom att Pia är liksom en pionjär inom svensk fotboll. Men allting som vi pratar om, det är ledarskap, det är kontakt med människor, det är strategiska frågor, det är talangutveckling. Allting går att översätta till det vi gör i vardagen också, och det är därför jag vill ha med henne här. Hon pratar ju väldigt mycket om solidaritet och titta sig bakom ryggen och få med sig alla, och det lovar jag att vi gör i det här avsnittet också. Så att det här blir ett riktigt, riktigt inspirerande avsnitt med en person som har gjort det mesta som går att göra. Hon har gjort så mycket att hon har blivit inbjuden till Vita huset 2 gånger och gett dissen, som jag väljer att kalla det, till både Obama och Bush. Vi pratar lite grann kring det. Och sen så pratar vi om politik och fotboll och idrott i allmänhet hör ihop. Vad tycker ni? Ni får gärna skriva på Loungepoddens Instagram, där vi ofta har dialoger och diskussioner. Tycker ni att sport och idrott och politik hör ihop eller inte? Hör oss diskutera det i det här avsnittet. Och sen så går vi in lite grann också på det här tumultet som var mellan Pia Sundhage, som var tränare för svenska landslaget, och Kosovar Aslani, som var en del av landslaget, en spelare då, som inte fick spela, och hon antydde vissa saker som skapade ganska mycket debatt. Men vi börjar hela samtalet med att lära känna Pia, vad som har format henne till den hon är och hur hon drömde om att bli proffs som fotbollsspelare när det inte fanns någon damfotboll på elitnivå i Sverige egentligen. Så vi kickar igång det här samtalet. Här kommer hon, Pia Sundhage. Välkommen till loungen, säger jag till Pia Sundhage. Alltså, jag glömde bort namnet helt plötsligt. Herregud, Pia Sundhage. Välkommen, det börjar starkt det här, känner jag. Det är bra att du vet vad jag heter. Ja, tack för att jag får vara med. Ja, men jag tänkte, ibland så heter du Pelle också, har jag hört. Ja, när jag var liten så gjorde jag det. Ja, precis. Välkommen, och det är superkul att ha dig här. Du kommer från kansliet nu, va? Och du ska iväg på fotbollsmöte senare ikväll också. Är det många fotbollsmöten i de här dagarna? Jag har planerat in ett antal möten, för jag är på resande fot väldigt ofta. Mm. Hur många dagar skulle du säga på en månad? Nej, ingen aning. Jag flyger och far och åker tåg och tittar på fotbollsmatcher. Får vara med på gamla dagar nu, får man vara med på konferenser, vilket jag är jätteglad över. Liksom tjänat ihop det där, den här inbjudan. Senast var det i Rio. Deras Brasiliens fotbollförbund bjöd in mig och vi diskuterade damfotboll. Mm. Det tycker jag är stort och coolt, att få sådana inbjudan. Känner du att du skulle vilja engagera dig mer på makronivå? Det vet jag inte. Jag mår bra där jag är nu. Det finns en grej som jag har blivit riktigt bra på. Det är saker och ting som jag tycker är roligt. Och jag ser till att de sakerna gör att det blir roligt. Det finns sådana där vykort, du vet. Jag har tänkt på det. Men det är ju så jag gör. Och jag har ju under alla dessa år fått chansen att prova på många saker. Jag känner ju verkligen att där jag är här och nu, så mår jag riktigt bra och känner nästa utmaning, som i det här fallet är flickor 16 år i landslaget. Du reser mycket. Och bor till vardags nu borta. Stockholm. I södra, norra. Norra. Håller du fortfarande på Hammarby? Japp, ja. Hammarby. Hur ser liksom en vanlig dag upp när du går upp? Ja, det finns ingen vanlig dag.
Jag har vaknat upp på många hotellrum. Mm. Och då är det lite, då får man alltid god frukost. Ibland går jag ut och joggar lite grann innan frukost. Jag kan lika väl hamna hos min syster för att jag sover över hos henne. Resande fot hemma i Stockholm, det är väldigt svårt att beskriva en vanlig dag. Så att alla dagar är ovanliga och det är min lycka. Jag är fotbollsförbundskapten då, så det är fotboll som gäller. Men jag hamnar i olika rum på olika ställen som sitter här. Tycker jag är en del av mitt förbundskaptens jobb faktiskt. Så det här är betalt jobb? Det tycker jag att det är. Då ska du, tycker jag du ska ha löneökning om du får stå ut med sånt här. Den här hektiska vardagen då, fram och tillbaka, eller hektisk sa du ju inte, men att det är olika. Är det tärande eller ger det energi? Det ger energi, för det är fritt jobb kan man väl säga om man jämför många andra jobb. Jag kan planera själv och enda gången det blir hektiskt ska jag säga, det är när jag är för ambitiös och planerar in lite väl mycket. Jag är väldigt bra på att stänga av. Den här on-off-knappen, det har varit min stora lycka. Alltid? Ja, det vill jag påstå. Så när jag, jag lägger undan, jag stänger av fotbollsknappen. Och då vet du, de får inte tag på mig och chefen gnäller lite grann. Men jag är väldigt duktig på det. Ja. Och för att ta mig från den, för det handlar om att prestera. Som fotbollsspelare och som ledare har jag presterat i hela mitt liv på högsta nivå. Och för att mäkta med det så har jag lärt mig då att stänga av. Så drar jag fram gitarren istället eller läser en bok eller gör någonting annat. Och då är inte fotboll viktig. När du har ett ansvar för så många personer, liksom, hur många är det i truppen nu? Ja, jag har sett på ett 60-tal tjejer som är födda 03. Det är de jag har. Ja. Senaste landskampen så hade vi 20 spelare med oss. Ja. Jag misstänker att de inte är lika krävande som amerikanska landslaget på elitnivå. I tid och att de hör av sig lite här och var och kräver saker. Inte i tid. För... Eller det blir ett annorlunda jobb. Mm. Om du tänker dig OS-vägen 2008, då spenderade jag det året 220 resdagar. Jäklar. Och jag hade, tycker jag själv då, en ganska stor påverkan på spelarna. Jag får ju ett vinnande lag kan man säga. Och jag reser med laget, bor väldigt mycket på hotell och så. Idag så reser jag inte lika mycket, men jag reser... fortfarande ganska mycket, men av olika anledningar, inte med samma lag, utan det blir stor skillnad faktiskt. Vill du beskriva ditt uppdrag idag då? Hur ser det ut? Jag tycker att jag har två uppdrag. Det är en arbetsintervju här. Ja. Jag är förbundskapten för flickor födda 03 som ska spela EM-slutspel i Sverige. Det är vi som arrangerade i Halland nästa år i maj. Så att allting vi gör nu försöker vi se till att utbilda spelarna så mycket som möjligt. Man tar ut lag och följer upp via e-mail, video, allt du kan tänka dig. Vi pratar väldigt mycket om vad är en bra prestation när du är 16 år. Och till det, jag är ju aldrig ensam, utan till det har jag en tränarstab som jag tar hjälp av. Till exempel en målvaktstränare. Jag kan inte så mycket om målvakter, men Erik, han kan väldigt mycket om målvakter. Och dessutom så finns det något som heter spelarutbildare i hela Sverige. För de här spelarna är utspridda allt ifrån Umeå och Piteå ned till Malmö. Fotbollsspelare som spelar, några spelar i F17, några spelar i F19, några spelar i A-laget. Det är division 1 eller så. Så de finns överallt kan man säga. Små klubbar och storklubbar. Och för att stimulera, inspirera, i viss mån motivera att träna och spänna bågen, så har jag spelutbildare till min hjälp. Det är det ena uppdraget. Sen tycker jag själv att jag har ett annat uppdrag. Det är därför jag sitter här. Jag försöker sätta damfotboll på kartan. Alltså så jag säger ja till väldigt många intervjuer. Av en enda anledning. Vi kommer prata fotboll här. Och vi kommer prata damfotboll.
Det innebär att jag kommer få nämna Lotta Schelin, en bra förebild. Jag kommer också få nämna det är VM i år i Frankrike. Och så länge som det är någon som vill lyssna så kommer jag tjata om det här och försöka göra lite till. För jag är så jag är helt övertygad om att jag har gått före min generation. Har gått före den generationen som kommer efter. Mm. Och vi har ju bara fått det bättre och bättre på damfotbollssidan. Och du har ju kallats många gånger pionjär inom fotbollen. Ja, precis. Mm. Du har varit liksom på allra högsta toppen i om man tänker landslagsnivå och allt på även spelarnivå. Och sen så jobba med färdiga spelare, får man säga det, på allra högsta nivå? Är man någonsin färdig? Nej, man är aldrig färdig, men man får säga så. Finns det någon som har känt att jag är färdig? Har de sagt det till dig? Nej, det tror jag inte. Det finns en iver att slå den passningen lite bättre. Är det därför de spelar i landslaget, kan jag säga? Ja, jag förstår det. Och sen så nu jobbar vi väldigt mycket med talangutveckling och utveckling egentligen. Det mindsetet, skiftet, vad är den stora skillnaden? Jag känner mig mycket yngre för det första. Och jag har blivit överraskad flera gånger över spelarnas reaktion, prestation, kommentarer. Och jag har fått lära mig en hel del om hur en 15-åring, 16-åring, årskurs 9, tjej. Har jättehöga förväntningar, ambitiös i skolan, vill vara bäst i skolan, som kompis, på fotbollsplan. Och jag blev förvånad faktiskt över hur mycket de har på sina axlar. När jag var 15 år så klättrade jag i trän nästan. Och jag spelade min fotboll och ja, hej och hå vad det gick. Idag så är ju samhället ser ju så mycket annorlunda ut. Mm. Och tjejerna, många utav dem har de höga ambitioner och de tycker jag blir nästan lite hårda mot sig själva. Behöver vara mycket mer förlåtande. Så att jag försöker anspela på den strängen att det är okej att misslyckas. De har en målsättning som har målinriktning någonstans. Och då kommer få göra nya saker. Och när man gör nya saker så gör man fel ibland. Mm. Och det gör ingenting. Det känns lite sådär halvkonstigt. Men mitt jobb är att se till att det är okej att göra fel. Pröva på ett annat sätt eller pröva det en gång till. Och det sättet i coachingen blir så, på tal om utveckling, så mycket mer centralt än man ska åka till Rio och försöka vinna en OS-medalj. Men du menar att du inte har varit likadan då, eller? Ja, nej. Jag, man kan säga, nu vi pratar 1975. Tog du motgångar med en klackspark? Nej, men det var inte så att jag hade såna höga krav på mig i skolan. Och jag visste inte om så mycket som barn vet om idag. Och då antar jag att samhället har förändrats. Jag hade ju ingen mobiltelefon. Fanns ju inte. Det fanns tv och kanal 1. Och det började klockan 18.00. Så jag rörde mig väldigt mycket. Spelade min fotboll. Så att jag var inte lika medveten om vad som fanns runt omkring mig. Mm. Och jag var uppslukad utav att klappa till den här bollen. Som blev och har varit en av mina allra bästa vänner. Men en grej som är intressant just i det här läget. Just, de är runt 17 år. Nu just är de 15-16. Vad ska man ha för mindset när man är så gammal? För det är väl där någonstans det känns som att det blir make or break om man liksom tar sig vidare eller lägger av någonstans. Ska man vilja, ska man ha målsättningen att bli bäst om man vill liksom satsa på den karriären? Jag tror att det är väldigt olika hur man tänker. En sak som jag tror är gemensamt dock, det är att de drömmer och de som når långt, de har en målinriktning. Det börjar naturligtvis med att de tycker att det här är roligt. Det finns en glädje och om jag tar mig själv som exempel så var jag fascinerad av att man kan göra det tillsammans med andra. Jag tror inte att jag har blivit bra i någon individuell idrott. Jag är fascinerad av att jag kan göra någon annan bra. Mm. Jag slår en bra passning. Mm. Och hon ser ännu bättre ut än vad själva verket är. Mm. Och beror på att man slår en sån genial passning då. När de
tycker att det är roligt med fotboll för att bli riktigt, riktigt bra. Vi pratar om inte bara spela fotboll utan elitsatsning. Så handlar det om att välja och att välja bort saker och ting. Och jag tror också, vi brukar prata om inre driv. Mm. Min mamma och pappa skjutsade mig. Visste ju knappt att jag spelar fotboll. Men de skjutsade mig och jag spelade min första landskamp. Det var ingen större grej utav det, utan hade jag roligt. Mm. Det är det jag uppvuxen med. Och jag har en hel del trygghet från min familj. Och en hel del humor då. Och de här tjejerna behöver det inre drivet. Om de hela tiden har blivit pushade, och jag antar att uppfostran ser lite annorlunda idag än när jag växte upp i Lilla Marbäck då. Men om man hela tiden blir pushad, det gäller ju att man på något sätt har det inre drivet, så att, för jag tror den här inre motivationen, jag tror det behövs en del yttre motivation för att sätta fart på den inre motivationen. Och det är där du kommer in då? Ja, man får en viss uppmuntran, eller föräldrarna ser till att det finns en uppmuntran och stöttning och sådär då. Och det här vi skiljer oss åt då, vilka blir bra, vilka blir inte så bra. Och det är vilken ålder det är, det tvistar de lärde. Men jag kan ju se att några tar väldigt stora steg bara på en månad. 2 månader, och vissa gör inte det. Och det som är avgörande är träningsmiljön och matchmiljön. Tränar man för lite, då blir man. Du blir bra på det du tränar. Tränar för lite så blir du inte bra. Det är viktigt att du har matchmiljö, för det är liksom, du har tränat hela veckan och så kommer examen. Att du klarar av examen och känner att det är lust, det pirrar lite grann, det är lustfyllt, men du tar ändå de här initiativen, och här kan det gå isär. Hur gör du för att skapa den miljön då? Jag har ju naturligtvis en ledarfilosofi och den bygger på 2 ben. Det ena uttrycket kommer från min mentor Elisabeth Solin. Jag uttrycker, ena steget är, vi är varandras miljö. Det handlar väldigt mycket om tillit, relation, trygghet. Behöver man för att våga bland annat då, och vara modig, då behöver du trygghet. Det är det ena benet. Det andra benet är knyckt lite grann från Tommy Svensson. Han sa att vi är bra tillsammans. Så vände jag på det där och så lite grann. Så jag säger att vi gör varandra bra. För det är en aktiv handling, och för att göra varandra bra, det handlar om prestation. Göra någon annan bra, så måste du orientera dig. Du måste faktiskt, det är ett bra ord i fotboll tycker jag, att huvudet går till vänster och höger. Vad har du på vänsterkanten, vad har du på högerkanten? Precis som man borde göra i samhället i stort. Se sig omkring, va? Men både när det gäller, om du har prestation först. Om jag tittar till vänster så ser jag att hon är vänsterfotad. Jag vet att hon är snabb. Jag måste få, alltså, göra mig medveten om vilka är det jag spelar med för att göra henne bra. Och det är likadant när vi är varandras miljö. För att ha en god stämning, som man brukar säga. Vad har det för kultur i det här laget? Vad är okej och inte okej? Så handlar det om att, här knyckt från Mia Törnblom, att vara generös. För när du ska måla den här miljön så har du ju massa, ja, om jag hammarbyare, grönvita färgen. Och målar man, och den flagnar med jämna mellanrum. Men alla måste hjälpas åt. Det är inte bara jag som ledare, utan alla måste hjälpas åt. Och mitt jobb då med de här 2 benen är att göra spelarna medvetna om att du behövs. Både när det gäller att skapa relationer, en bra miljö, och när det gäller att göra en bra prestation och göra varandra bra. Vad är ditt ansvar? Och vad är vårt ansvar? Och sen maler jag på alla håll och kanter. Sjunger en trödelutt och öser på där och tar ett exempel här och där. För att försöka påtala så ofta som möjligt att vi kan faktiskt bestämma hur vi ska uppfattas. När folk tittar på oss och vår grupp. Och hur, när de sen ska analysera vårt spel och hur vår prestation är. Och jag vet att mycket kommer från din barndom. Och det hör jag ju nu. Eftersom att jag dels har gjort research. Och sen så hör jag hur du pratar och vad som är viktigt för dig. Uppvuxen i, jag är ju så dålig på geografi. Jag har skrivit Marbäck och jag har skrivit Ulricehamn. Stämmer båda 2? Ja, det ligger 7 kilometer ifrån varandra. Men har du bott på båda ställena?
Ja, jag föddes i Ulricehamn och när jag var 4 år flyttade vi till Marbäck. Där började jag spela fotboll, spela med killar, knattelaget. Och sen när jag är 9 år flyttade vi tillbaka till Ulricehamn och bor i stationshuset. Och går på Bogsundsskolan och Tingsholmsgymnasiet och träffar världens bästa ledare. Det är min idrottslärare. Mm, varför då? Margareta Svedberg är min stora idol. 3 år med henne på gymnasiet i Tingsholm. Det är 2 saker. Hon har förmågan att se alla. Där jag läser någon bok, alla vi vill sedda. Man får ju glo till höger och vänster. Orientera sig. Ja, orientera sig jättebra. Hon ser alla. Och jag tyckte att hon bara tittade på mig. Men det tyckte ju Lena och Karin och Anna också. Det ena. Det andra är att hon hade förmågan att låta mig lyckas och misslyckas lite grann. Så att om på tal om nästa utvecklingszon så när vi spelade volleyboll så fick jag svåra passningar. Så jag lyckas ofta men ibland så misslyckades jag. Men det fick också Lena som var jätterädd för bollen. Så hon fick också chans att ta sig till nästa läge, alltså nästa aktion till exempel. Och vi är 25 elever. Hon är helt imponerande för hon är närvarande, principfast. Hon är bara bra. Enkelt att bygga lojalitet då? Det är det, precis. Du sa det här lite grann nu och jag misstänker att du har tjatat om det väldigt mycket. Men du tvingar dig in i hos killarna och spela fotboll. Ja, det kan man. Man kan säga så att jag tog mig rätten att spela fotboll. Det finns en del kärringar som känner igen sig när jag berättar historien. Det är jätteroligt. Men alltså, det är en liten by och så leker man. Och istället för att, som förväntningarna är på en flicka 1965-66, att hysta bollen, så sparkar jag till bollen istället. Och det är en väsentlig skillnad för oss som gillar fotboll, kan jag säga. Och det gjorde killarna. Och jag tilläts att sparka bollen. De vuxna tyckte väl att jag var lite märklig och konstig och så, men jag fick göra det. Och sen fanns det ju tränaren då för det här knattelaget som han ser ju att jag tycker om fotboll. Det här är roligt. Så han frågar ju om jag vill spela en riktig fotbollsmatch. Med domare, med riktiga nät och sådär. Och ja, det vill jag ju. Hur gammal var du nu? Då är jag tror jag är 6-7 år kan jag vara. Och då säger han, ja, då får vi luras lite. Och det visste jag, det fick man ju inte göra. Det har mamma och pappa sagt. Men vi ska bara luras lite. Så att det var då jag fick namnet Pelle. Det var jätteenkelt. För på den tiden fanns det ingenting som hette varken flick eller damfotboll. Utan fotboll var pojk och herr. Nu finns det ju ungar, jag har inga barn men jag har många vänner nu som har precis fått döttrar och sådär. De kan ju växa upp nu och de kommande 10 åren så kommer det komma ännu fler superstjärnor liksom. Vem, alltså, hur kom din inspiration? Varför blev du så intresserad av det? Och vem hade du som idol när det inte fanns någon damfotboll? Varför jag spelar fotboll det vet jag faktiskt inte. Jag får skylla på grannar. Och så det slutade ju med att jag hade ju större intresse. Jag höll på längre än vad pojkarna gjorde. Jag var helt uppslukad utav att sparka till bollen, hantera bollen, det var min bästa vän. Och att tävla mot mig själv till slut. Jag stod mot garageporten och jag gav mig själv poäng och jag räknade medelvärde och blev bra på matt. I samma vända. Men det fanns inga andra alternativ. Jag tyckte att det här är... Jag försökte åka skridskor. Men jag förlorade någon av brorsans skridskor. De var för stora. Så det var skit. Det var ingen bra på det. Det var ingen roligt. Skit jag i. Men däremot, fotboll spelar ju... spelar ingen roll om det var snö eller inte. Jag klev ut och så drömde jag om att bli proffs. Det fanns ju ingenting som hette så. Nej. Och mina 3 stora idoler var Cruyff, Pelé, Beckenbauer. 3 fantastiska herrar. Men i en familj då? 6 syskon va? Mm. Nej, jag har 5 syskon. Vi är 6 barn. Ingen av dem är fotbollsintresserad va? Nej, jag har ju sagt det. Men min storebror han tycker att det är lite orättvist. För han tittar på VM när såväl herrar som damer spelar. Så att, och han spelade en del fotboll när han var liten. Men nej... 2 systrar som rider. Men det är ingen som är
som håller på något fotbollslag, det tror jag inte. Nej. Men jag tänker, i en så stor familj med så mycket människor runt omkring dig, så blev du ändå lite ensam med att du står och sparkar en boll mot en garagedörr? Ja, brorsan sköt på mig någon gång och jag på honom. Men på tal om inre driv och att hitta saker som är lustfyllt. Och jag tror, vi tävlade mycket i min familj. Brorsan han var riktigt skicklig på att hitta saker som vi ska tävla. Och vi fick ett, morsan var klok nog och köpte ett tidtagarur som man kunde se tiondelar och hundradelar. Det här var ju väldigt roligt. Jag kommer ihåg det än idag. Vi springer och vi gör det och det och det. Just att tävla. Och när mina syskon inte ville vara med och tävla, då tävlade mot mig själv. Så jag spenderade väldigt mycket tid med den här bollen. Och lägg det till upprepningar och lägg det till att jag drömde. Jag är världens bästa drömmare. Jag kan drömma om intervjuer jag ska göra. Och jag gör sent i livet också. För jag hamnar i ett gott tillstånd, helt enkelt. Är det samma sak som visualisering för dig? Eller är det två olika saker? Visualisering, jag vet inte. Ja, det vet jag inte. Jag är bra på att drömma det här. Och det kan vara ju nästan halvtokiga drömmar. Så där. Som när jag var liten så var det ju verkligen, fanns ju inte proffs för tjejer. En viss... Och för de som inte följer fotboll jättemycket, det är allt att inte man kunde leva på fotbollen. Nej, precis. Nej, precis. Att sätta mig i ett tillstånd som jag gillade, om det sen handlade om fotboll eller att spela gitarr och må bra utav det, och ja, spelar ingen roll. Förmågan att må bra kanske, ska jag uttrycka det. Och sen så började du spela fotboll i alla fall. Så spelade du i Hammarby och Jitex och har vunnit SM-guld. Ja, Jitex är SM-guld och med Hammarby är det cupguld. Jitex blir när jag går ur gymnasiet och blir svensk mästare 79 med Jitex BK. Jag hamnar i Stockholm under 6 år och lite spelande tränare. Då pratar vi 1990. Då flyttar jag från Göteborg för att jag får jobb på Svenska fotbollförbundet i ett vikariat. Som slutar med att jag jobbade där 11 år. Just. Innan jag drar iväg igen. Ja. Första landskampen spelades 73. Första landskampen spelades 73. Sverige, Finland 0-0. Min första landskamp, då är 15 år, det spelades i Göteborg. Vi spelar mot England. Vi vinner med 2-0. Ann Jansson gör båda målen. Hammarby och Ann Jansson. Och det var 75? Det är 75. 2 år senare. Mm. Hur känns det där att liksom sätta på sig landslagströjan ändå så här relativt tidigt när första landskampen spelas? Otroligt mäktigt. Det är verkligen att spränga gränser. Förstod du vad du gjorde då? Alltså, hängde du med på hur stort det var själv? Ja, när du var i bubblan? Liksom? Ja, det där jag hänger med för att jag får spela med de bästa. Det är så stort när man kommer in i omklädningsrummet och man ser sig omkring. Man orienterar sig. Där sitter Sveriges bästa fotbollsspelare. Bland annat Ann Jansson, Annette Börjesson, göteborgare. Det finns bra fotbollsspelare. Och det jag tillhör, jag är så pass bra. Och det tycker jag är, det är bra för självförtroendet. Och sen kommer in här blågula trunken med gula strumpor och sådär. Representerar Sverige. Ja, nu ska jag spela fotboll med de bästa. Det kan jag än idag komma ihåg. Man får sån här brunt kuvert när man blir kallad till landslaget. Jag kommer också ihåg när vi tränar för Hasse Karlsson, här förbundskapten. Att på tal om att bli medveten. Ja, men jag är ju mer teknisk än hon är. Jag är ju bättre än hon är. Jag kan klappa till bollen bättre. Så, va? Så att den här, det blev en stimulans att få vara med de allra bästa. För egentligen, vad är mitt bästa? Det vet jag ju inte när jag inte får vara med de bästa. Så det, när jag kommer hem från det där, vet jag, jag är uppe i det blå. Jag tycker det är något av det bästa som har hänt mig. Och sen så blir det ett antal landskamper efter det då. Det där är en så intressant insikt som du nämner där. Och jag vill bara liksom, att du har liksom sett de här bästa, du har hört om de bästa. Och sen så är du där med dem. Och du märker att jag kan det här lite bättre än den här personen. Och förstår liksom vart du är i sammanhanget också. Och dels får lite självförtroende. Men också får... får också veta att jag kan också liksom. Och jag tror att det finns många även i arbetslivet. Jag ser det liksom, jag har sett det i kollegor som
börja på en arbetsplats och kanske inte ha något självförtroende och tänka att alla är så mycket bättre än dem. Och sen så har de varit där i 6 månader så märker de, aha, okej, jag kan också. Och liksom växer supersnabbt på ett halvår. Och det ser man inte bara på fotbollsplan, i arbetslivet, i samhället överhuvudtaget. Och hur man kan hjälpa andra människor att förstå att alla andra är inte så mycket bättre än du och du är inte så mycket sämre än alla andra. Liksom. Jag tror det är en viktig insikt att få. Men kan man bara få den genom att göra det du gjorde, att komma dit? Det vet jag inte, men uttrycket att växa med uppgiften, om man nu är lite vidsynt och vågar pröva. Och då tror jag att, så tänker jag som ledare i alla fall, att om man har tillit, jag är ju unga spelare nu, som vad är landslagsnivå? Det visste ju inte de. Mm. Så de kommer hit och tar på sig landslagets kläder och sådär. För att vara modig så behöver du tillit. Tillit till gruppen och till tränaren då. Och det är det som sker. Jag blir medveten, när jag är 15 och jag blir medveten om vad som är bra. Men jag blir också inspirerad. För jag var inte med i startelvan nämligen. Okej. Utan fick hoppa in i andra halvlek. Och dessutom spelade inte vi 2x45 för att vi var damer. Vilket irriterade mig, kom ihåg. Redan då? Ja. Varför får inte vi spela lika länge som killarna? Ja, det hann jag ju... För de har mycket mer roligt i längre tid. Ja, precis. Jäklarna. Ja, det var en sån här grej. Men det inspirerar mig också. För Ann Jansson till exempel var snabbare än jag. Kan man bli snabbare? Alltså det poppar upp så många spännande utmaningar. Mm. Och så det jag tog till mig, och det tänkte jag väldigt mycket på, jag var teknisk och jag var bra på huvudet. Och de där sakerna visste jag, det jag är bra på ska jag göra mycket av. Och det har tagit med mig som ledare också. Jag letar gärna upp när det går bra för en spelare och ger feedback precis där och då. Och då säger jag, det här ska du göra mer utav. Du har till och med skrivit en bok om det. Ja, spela på bästa fot. Mm. Ja. Jag misstänker precis att det är mycket det handlar om. Ja, det växte fram förmodligen. Du rörde dig utomlands sen också. Lazio, Rom. Hur länge var du där? Nästan ett år. Jag lämnade Rom för att jag kom in på GIH. Kom in inte på mina betyg utan kom in på mina fotbollsmeriter. För de som inte vet vad det är, så är det tränarutbildning. Ja, så det var... jag är idrottslärare i botten tack vare den utbildningen. Och det var 9 grabbar och så var det jag. Som alltid, höll jag på att säga, eller? Ja. Men det var ett väldigt viktigt val jag gjorde där, istället för att stanna kvar i Rom och fortsätta lira då. Var du betald i Rom? Lazio. Ja, betalde. Jag hade inga pengar med mig hem. Nej. Jag slapp arbeta. Ja, men det, så att, du kunde leva på det. Ja, det kunde jag. Mm. När jag hade gått den utbildningen, jag får jobb på fotbollförbundet en stund därefter. Och jag är faktiskt hedersdoktor. Den första för GIH på Stockholm. Och jag är otroligt stolt över detta. För det är lärandet. Så den här ringen har fått... Så det här är lärandet på vänsterhanden. Och på högerhanden har jag OS 2008. Det tycker jag passar riktigt bra ihop. Det handlar om lärandet och handlar om prestation. Snyggt. Och hur var livet i Italien? Det var väldigt annorlunda. Jag lärde mig en bra läxa som människa. Att livet är inte som i Sverige. Det var ju många saker som jag inte fattar. Allt ifrån, om vi tar fotbollen då, uppvärmning utan boll och man sprang runt och gjorde konstiga... Jag trodde ju att fotboll, så här ska man träna och spela fotboll. Så jag fick mig en riktig tankeställare, på tal om att bli medveten. Spelet var annorlunda. Vi tränade för lite, tyvärr. Hur mycket tränade du då? Vi tränade bara 3 dagar i veckan. Så jag fick träna som en dåre på egen hand, för jag var ju proffs. Det fanns någonting som var spännande. Om du tar en skottövning, så var den från olika vinklar och det var ganska mycket instruktion i hur man klappar till bollen, medan vi i Sverige hade organiserat det så man inte stod i kö så länge, men inte lika detaljrikt instruktion, för att nämna en av många olika
saker som jag upplevde. Och sen gick jag på fotbollsplan. Herrarna spelade på söndagar. Jag gick dit flera timmar innan och lärde mig italienska. Och pratade med massa folk. För då såg de ju att jag var inte från Italien. Utan de frågade var jag kommer ifrån. Sverige. Då pratade de om Lidholm. Grenoli, pangbom direkt. Det var ju underbart. Och Sven-Göran Eriksson var i Roma samtidigt. Ja, det var stort. Mm. Och jag blev inte bättre fotbollsspelare. Men jag tycker jag blev en bättre människa. Mer upplyst människa. Och upptäckte att min familj, den betyder väldigt mycket. Ni var ju åtta i familjen då med mamma och pappa då. Pannkakor, exakt lika mycket. Allihopa. Varje gång, oberoende viktigt. Av ålder, storlek. Ja, vi skulle ha lika mycket. Pannkakor var ju gott. Vi skulle ha lika mycket. Och hunden fick Bassi, tror hon heter. Fick också en pannkaka. Det där var viktigt. Glasspaket, centimeter. Vi har tre yngsta då. Vi skulle ha lika mycket. Var det så i allt alltså? Det var så ganska mycket. Men samtidigt så... jag menar, jag har ju två systrar som rider. Och medan de fick cykla så fick jag skjuts bland annat när jag hamnade i Falköping. Så att det var lite mer så här vilket behov man hade. Jag är uppvuxen med ordet solidaritet. Det är jag jätteglad över, för att det här med att hjälpas åt, det är något väldigt sunt. Bra för familjen, för samhället, det är sunt för själen. Vi har fått hjälps åt och det har inte varit så roligt varje gång. Det är bara att göra. Det där tror jag har hjälpt mig många gånger när det har funnits stunder i mitt arbetsliv då, när jag har stått på fotbollsplanen eller sådär. Att bara göra. Nu gör jag det här och vi hjälps fortfarande åt som syskon och ställer upp för varandra. Det är viktigt. Vad gjorde att du blev så intresserad av ledarskap? För att spela fotboll och att vara ledare är ju två helt olika saker. Jag ska tacka Kai Hansson i Jitex för hans tålamod. Otroligt intresserad av fotboll. Vi spelar med två forwards. Felvända, tillbakaspel, vilken vinkel, vem går i djupet, vem ställer upp för ett väggspel. Jag hade så mycket frågor. Röd tråd i uppvärmning, eller från uppvärmningen. Jag tycker inte att du har röd tråd i uppvärmning. Jag var pain in the neck. Alltså. Hade så mycket frågor. Och stackars Kai Hansson, han gav mig tid. Och sen så sa han så här: du, söndagar, det är inte så lätt att vara tränare. Nej, hur svårt kan det vara? Tyckte jag. Så jag fick följa med honom på en tränarkurs. Han höll i tränarkurser. Så jag gick det första steget. Och det är tack vare honom att jag fortsatte gå tränarkurser när jag spelade. Nu är jag 20-21 år och sånt där. Jag blev inspirerad utav, jaha, tränare, då får man ju påverka så mycket mer än bara sitt eget spel, om man kan uttrycka det så då. Det finns ett par tillfällen. Ledarskap är ju att nå fram. Jag vet, jag reagerar på en sak. Han sa så här: ni på mittfältet, ni måste jobba hårdare. Och det var ju så otydligt som man kunde. Och då började jag näsla lite grann i ledarskap. Och jag började notera. Stackars Gunilla Paikul, vår första kvinnliga förbundskapten, hade oss VM 91. Jag har skrivit så mycket. Så det här var ju ganska bra. Så det här ska jag aldrig göra när jag blir ledare. Så att jag reflekterade så väldigt mycket på vad mina ledare har gjort. Och jag har haft både bra och dåliga ledare och försöker lära mig hur känner jag det som spelare, så jag kan ta med mig det sen när jag blir ledare. Okej, så du hade redan planen att du skulle vilja göra det? Ja, det hade jag ganska tidigt, för jag var ledare under tiden som jag var spelare. Och din tränarkarriär, huvudtränare i amerikanska landslaget, är väl en höjdare. Svenska landslaget, en annan höjdare. Men jag misstänker att det finns stora kontraster där. Det gör det. I såväl spelet som att coacha spelarna. Den största skillnaden är att jag spenderade mer tid med till exempel Abby Wambach än jag spenderade med Lotta Schelin. För i USA så var det som ett klubblag, så jag fick faktiskt både ha och äta kakan. Bästa spelarna, de hade kontrakt och jag tränade det som ett klubblag 2008. Varför var det som ett klubblag?
För de hade ingen serie. Vad hände där? Jag minns det här, men jag kommer inte ihåg varför. Nej, men det är ju så att de har... Alltså det här var inte länge sedan. Det var ju liksom... Nej, 2008. Ja. De har ju startat, vid tre tillfällen har de startat en liga. Tredje gången är ju nu då, och den fungerar jättebra. Så nu, på tal om misstag och göra om och göra rätt. Den startade igen 2009, om jag kommer ihåg rätt. Och så lades den ner. Och så, men jag har spenderat så mycket mer tid i, om du tänker spelets skeden, anfall, försvar och hej och hå. Och ge reflektioner, feedback på amerikansk spelare än på en svensk. Det är det ena. Så jag tycker att jag har större inverkan och påverkan på det amerikanska landslaget under de 5 åren än jag hade på det svenska landslaget som hade i 4 år eller vad, 5 år. Det är det ena. Det andra är det själva coachingen, för amerikanerna har vunnit väldigt mycket. Mycket mer än de svenska spelarna har gjort. Det som med amerikanska spelarna, de kan knappt tänka sig att förlora. Så det finns en inbyggd förmåga att göra lite till. Och framförallt att ta ut sig. Det är en sak som de är riktigt bra på. Och det är klart att det sätter sina spår på fotbollsmatcherna. Vi vann en del matcher i slutet av matchen. Alltså, och det förstärks. Man pratar väldigt mycket på fotbollsplan. Go for it och hej och hå. Lite blaha blaha snack kan jag tycka då. Men det där är intressanta insikter som du har. Förlåt att jag avbryter dig. Men alltså att ta ut sig. Då är det alltså... i dina ögon kanske någon kulturell grej att man har i kulturen, amerikanska kulturen, att man automatiskt tar ut det här lilla extra. Ja, det vet jag inte. Men man måste komma ihåg att de har genomgått en otrolig konkurrens hela vägen som gör att man blir tuff och i en positiv bemärkelse, och man lyckas ta ut det i alla sista. Så jag kommer ihåg när jag gjorde det första jojo-testet med svenska landslaget. När vi gjorde det med amerikanska, de kunde inte prata. Och det var medicinsk kolla så att det inte... Ja. När jag gjorde det med det svenska så kunde jag ju prata med dem efteråt. Så att jag sa, nej, det här är ju... Jag var frustrerad, men det här... Ni har ju inte tagit ut det. Så vi tävlade med det svenska landslaget för att stimulera dem till att ta ut sig. Och det gjorde de jättebra. Jag är så stolt över de här lirarna som sprang och verkligen tog ut sig. Men det blev en aktiv handling utav mig då. Mm. Den stora skillnaden är att när den amerikanska spelarna vinner så är det check, nu har jag vunnit. Vi lägger den på listan. Och så nästa match, check, lägger den på listan. Jag stoppade upp dem. De tyckte att jag var en fotbollsnörd. Det har jag fattat, och lite halvtokig svensk. Jag sa att det var svensk ledarskap, sa jag till dem. Ja. För jag ville verkligen att man skulle lära sig av vinsten. För vi gör ju så många bra saker. Då tycker jag svenska spelare är bättre på att analysera sin prestation. Medan amerikanen bara går vidare till nästa vinst. Mm. Man längtar till nästa vinst. De pratar om momentum ganska mycket där borta. Ja, precis. Och att hitta det här flytet, flytzonen och allt vad det var för någonting. Men man kommer inte bara dit. Det är ju en väg att ta sig dit och sen försöka stanna i det här momentet så länge som möjligt och lära utav det. För de ramlar ju ur med jämna mellan dem också. Då. Där tycker jag svenska spelare var fantastiskt att prata fotboll med dem, får jag lov att säga. Och svenska spelare är mycket tystare i början. Jag nästan tränar oss på att höra sin egen röst och prata. Mm. Men när väl en svensk sa någonting så var det inte bara blaha blaha, utan det var kloka ord. Så det finns en viss... Är det mer hierarki i ett amerikanskt lag också? Oh ja. Alltså i själva truppen också? Oh ja. Främst skulle jag säga det inom ledarteamet. Det finns ju team behind the team. Ett lag team bakom teamet då, va? Det har jag lärt mig. Ensam är jag nästan till oduglig, men tillsammans med andra så kan jag vara bäst. Och det är viktigt för mig att ha ett bra team. Där är en hierarki i USA. Det fanns för många exempel där jag gärna ville delegera. Och jag tvingade dem att ta den här pinnen och nej, medicinska teamet. Men det får ni reda ut, eller det får ni uttrycka, eller ni står i centrum. Och står vid sidan av och ser hur spelaren reagerar.
inga problem i det svenska landslaget. De tar när man delegerar så här. Det skulle kanske behövas lite hierarki med jämna mellanrum innan jag får som jag vill. Så det där är en jättestor skillnad tycker jag. På tal om då liksom inte hierarki och sen solidaritet och allting. Du fick två inbjudningar till Vita huset. Ja. Du åkte till Örebro istället. Ja. Alltså. Örebro är fint. Ja. Ja, vad hände till rådhuset där? Ja, första vännen var i Bush. Och det är ju så att man... Kan du berätta varför ni fick inbjudan? Vinner varje idrottskvinna och man som vinner ledare, som vinner OS-guld, blir inbjuden till Vita huset. Och då kan vi ju säga att ni vann OS-guld. Ja, 2008 och 2012. 2008 var det Bush och 2012 var det Obama. Och jag har ett val huruvida jag vill åka dit eller inte, och då väljer jag något annat. Jag väljer bort det. Jag var faktiskt inte den enda som gjorde det. Vilka var det med? Det var en annan spelare som inte, och en annan ledare också faktiskt. Okay. Under Bush-tiden misstänker jag. Ja, även under Obama. Och det kan ha personliga skäl, eller det stämde inte i tid. Det är ju en speciell tid. Mm. Jag frågade vad det är som händer där. Jo, man kommer dit och så får man se Vita huset. Och så skillnaden mellan Bush, hörde jag också, och Obama var att Bush, han sa, han hade ett tal där. Obama tog alla i hand. Mm. Mm. Atleterna då. Då. Mm. Och så får man en rundvandring och sådär. Och då är jag inte så intresserad, utan då väljer jag att åka hem till Sverige. Och ena stunden hamnar jag i Örebro. Och det bästa med hela den här historien är att jag hamnar hos kommundirektören Lena. Och jag får... Du är bra med namn, märker jag här. Och så får jag uppmuntran och från KIF Örebro och ÖSK. Så deras ordförande kom. Det blev jag riktigt glad och stolt. Det förstår jag. Och det fanns ju lite politisk bakom det också. Att du inte vill åka till Vita huset, misstänker jag, eller? Jag har uttryckt mig så här. USA är ju en sak och republikaner och demokrater. Men jag har uttryckt mig så här. Jag, det kanske är slarvigt uttryckt då. Jag är inte så imponerad av stora män och kvinnor. Utan jag åker hellre till Örebro och träffar folk. Något sånt. den där var riktigt bra. Ja, det där är riktigt bra. Nej, men jag tror... Jag vet ju att du kommer från liksom vänsterhållet från i politiken, från barndomen och bakgrunden, och du pratar väldigt mycket om solidaritet och som sagt navigera och titta sig bakom ryggen och ta med alla och sådär. Det jag tror, det jag blev lite nyfiken på var Obama först, men också imponerad att det inte var, du inte gjorde någon skillnad på Bush och Obama. Nej. För jag tror många skulle tänka att Obama är någonting annat. Ja, det är ju något annat. Men nu ska vi inte ha en politisk diskussion, för då ramlar vi djupt, kan jag säga. Det behöver vi inte ha, men nej. Vi kan istället ha på den här nivån. Varför tror du att politik och idrott, att människor säger att det går isär så mycket när det egentligen inte gör det? För det jag känner är att, till exempel på senaste fotbollsgalan nu, och det känner jag att det har varit ganska mycket senaste åren, att männen går upp och tar sina priser och tackar och... inget illa mot liksom, männen eller de som står där uppe. Allmänt så är idrottsstjärnor inte superbra på att se några helt nya saker. Det är ganska mycket samma saker. Liksom. Mm. Sen så går ofta damerna och tar upp sin boll, och nu senast Nela Fischer, och säger någonting som faktiskt betyder någonting. Och ja, jag tänkte säga såklart, men jag menar att det var såklart så kommer det skit efter det. Liksom. Mm. Men det är ju en plattform för att göra någonting gott. Och så länge man inte gör någonting som man inte tror på. Varför går inte sport, idrott och politik ihop?
det tror jag de flesta skulle säga, att idrott och politik, det hör ihop. Det sätter sina spår såklart. Fotboll speciellt har ju alltid gjort det. Ja, det är en manifestation till någonting. Man hamnar i goda dagar. Men jag ska dra in det här spåret, vårt samtal, till vilket ansvar vi har som tjej och fotbollsspelare. För det här är ett val vi gör. Jag ska ta exemplet. När man blir intervjuad så tror jag väldigt många av oss tjejer, för vi blev inte intervjuade förut. Förr. Nu blir vi intervjuad och då passar vi på att inte bara representera oss själva utan även damfotbollen, kan man säga. Och inte bara i Sverige utan i världen. Så jag tror att de flesta av oss försöker verkligen vara en bra ambassadör. Jag tycker Nilla Fischer är ett bra exempel på det. Lotta Schelin är också ett bra exempel på där hon är en bra förebild, säger bra saker. Vi tar liksom chansen i våra intervjuer att lyfta fram saker och ting som blir viktiga. Mm. Både för fotbollen men även för samhället också då. Och det är klart att det känns som att det är damerna som gör det, ja, endast. Jo. Inga herrar gör det. Typ. Jag har inte hört någon herre. Nej, vi sitter i det och vi skulle kunna få det ännu bättre, om man så säger. Mm. När jag kan ge ett exempel, när Nilla Fischer hade sitt tal. Och man kan tycka vad man vill om det där. Det brände till i min telefon. Och då vill många journalister ha en synpunkt från mig. Vad tycker jag om detta? De ringer inte till Jan Andersson. Och det vi har, jag tror att det var Mona Sahlin som sa det, eller någon, att som kvinna så får man väldigt ofta representera sitt kön. Hela balletten och inte bara jag som person. Jag själv, när vi, om du tar 80-talet, 85 till och med 90 på fotbollförbundet, och så pratar man om ungdomsfotboll och så tittar man på mig. Vad tycker ni inom flick- och damfotbollen? Då ska jag alltså stå till svars för och ha synpunkter, inte mina egna utan hela. Medan där borta sitter 10 gubbar som har diskuterat ungdomsfotboll ingående och sådär. Nu ser det inte likadant ut. Det är mycket bättre. Men alltså, och då gäller det att vakta sin tunga. Vad är det jag ska säga så att det når fram? Och Nilla Fischer har ju ett val här. Genom att bara prata om det roliga, det trevliga, eller som hon nu gjorde, prata för många. Och det valet ställs vi tjejer inför väldigt ofta. Det ringer i telefon, vad tycker du om detta? Och det kommer det göra. Jag tycker vi har gjort ett jättebra jobb i mångt och mycket. Några tycker att vi är tjötiga. Nej, nu, och jag kan förstå det. Det är samma gamla. Och vi själva tycker, eller nu ska jag säga, jag själv kan tycka att jag är tjötig. Det vore ju ett klädsamt om man fick en fråga om väggspel istället för ojämlikheter om träningstid. Du, väggspel står längst ner här på fråga för batteriet. Precis. Och här sitter jag nu återigen, men jag gör det i förhoppning om att göra folk medvetna och förstå att vi kämpar, vi fortsätter att kämpa rätten att spela fotboll, och att vi vet att vi kan och vi vill och vi ska få spela fotboll. Mm. För det var diskussionen började egentligen om frågade varför du inte ville gå till Obama. Så det var inte jag som ledde in det här, till mitt försvar. Men vad heter det? Jag faller i min egen fälla. Nej, det var inte så jag menade. Men jag ville bara... Nej, jag har rätt i det. Varför är politik känsligt? För nästan allting är ju... för den här podden till exempel, den började som en tanke och jag ville liksom förkovra mig inom en viss linje. Sen märkte jag att okej, för entreprenörskap och ledarskap och allting, då hör samhället ihop, och då kanske ska vi ta in en politiker. Ska vi ta in en psykolog, för självkänsla hör väldigt mycket ihop med ledarskap. Och sen så märker vi att fotbollstränare här också har väldigt mycket att säga om hur talangutveckling kan liksom fungera, både i samhället, för fotbollsspelare funkar exakt likadant som i arbetslivet. Så allting hänger ihop.
Och det känner när man har då en plattform. Jag tycker det är synd när det är idrottsmänniskor själva som säger att det här hör inte ihop. Man kan säga att jag vill inte ta ställning. Mm. Det är inte intressant för mig. Men när man säger att det hör inte ihop, och det har jag hört väldigt många göra, och det är oftast männen liksom. Då indirekt så säger man åt andra, prata inte om politik om du, även om du vill det. Man försöker tysta ner andra liksom. Det tycker jag är tråkigt. Mm. Och jag tycker att du uttrycker det väldigt bra. För det är precis som du säger, alla är inte bekväma att prata politik. Och det, man har ju ett val här nu. Vad vill vi ska prata om? Mm. Är det väggspelet eller är det... Kommer inte den frågan någon gång? Kan du snälla inte gå in på väggspel? För det, jag har aldrig reflekterat över det hela mitt liv. Inte ens när jag spelade fotboll. Stackare. Ja. Så att det har vi ett val. Och där, man ska alltid respektera frågan. Min syster sa ju det. Som är journalist. Och sa att många bra saker, bland annat då, att respektera frågan. Ni ska göra en sak ihop. Du behöver inte försvara dig, men du kan försöka förklara dig. Och i den förklaringen så kan det vara att jag väljer bort några av frågorna då och väljer in svaret på. Som att, ja. Mm. Nej, och jag, och det här var ingenting riktat mot dig heller. Det var mer bara att och ställer jag någon fråga som inte är passande, då ska man ju säga att det där är inte passande. Mm. Liksom. Mm. Men jag är nyfiken på varför eventuellt... Nu sa ju du aldrig att politik inte hörde ihop. Du har ju inte sagt det. Men nej, för det gör på, det. Ja, exakt. Och det kom vi in på. Men det är många som skulle kanske säga det. Men sen är det vissa som inte är intresserade alls. Då får man respektera det också. Då kan man prata om pannkakor och väggspel. Visst är det så. Men vi släpper politiksnacket. Om jag frågar dig så här, det här kanske du har tjatat om mycket, men det här kanske är roligare att prata om än Obama. 7-1-metoden. Mm. Och den är hemsnickrad. Jag träffade en kvinna i USA. Hon höll på med konsertmusik. Hon spelade väl violin eller något, kommer jag inte ihåg. Men klassisk musik. Och hon sa så här att 10-1 pratar hon om. Det krävs 10 positiva feedback för att du ska mäkta med och ta emot den här negativa feedbacken. För vi feedback är vi inte så bra på att ta. Och det är 10-1, det tyckte jag lätt. Mycket. Så jag drog till med 7-1. Mm. Så det är alltid hemmasnickrat då. Men jag har använt lite grann av min erfarenhet att jag har ju redan träffat ett antal fotbollsspelare som säger 2 saker. Jag tål kritik, underförstått negativ kritik. Jag gillar rak kommunikation. Jag har inte träffat den personen. Av den enkla anledningen att när jag har ju testat lite då, elak som jag är, raka kommunikationen, alltså nästan brutalt ärlig. Det är få som klarar det. Man tar inte in det, utan man säger ja. Och sen ser jag ingen förändring. Och det är samma sak där jag tål kritik. Om jag skulle vara ärlig och för varför ger jag feedback? Jag gör ju inte det för min egen skull. Det har varit jätteenkelt. Då säger jag bara vad jag ser. Utan jag ger feedback, en återkoppling, för att jag mån om att den spelaren ska... Man korrigerar ett beteende helt enkelt. För det första så är det någon form av bekräftelse och uppmärksamhet. Det är det ena. Så man kan säga bra. Det är ju någon form av feedback då. Den talar inte om så mycket vad. Utan den här korrigeringen då som blir... Där är jag olika duktiga med olika spelare beroende på hur jag når fram. Och för att nå fram så tror jag att det krävs... att jag letar saker och ting som hon är bra på, som hon fortfarande kan göra bättre. För en gång kommer det att hon är för this is not good enough. Mm. Jag undvek att säga det, men så får man säga ibland. Man sätter ner foten, nej nu. Det duger inte. Det kan jag göra under förutsättning, och det når fram och det blir effekt utav det. Det kan jag göra, tror jag, om jag har vid 7 andra tillfällen lyft bra saker som kan bli ännu bättre. Och det är det ena. Det andra är att jag gillar mig själv mycket bättre när jag är sån här googla och skit. Det var ju inlägget där, var på första stolpen. Men vet, vad händer om du skruvar den lite till? Om du tar ett steg till, stödjer foten och sådär.
då har jag gett henne beröm för en prestation som jag vet kan bli bättre. Istället för att nej, men så där kan jag inte göra, det går ju inte. Lite kan släcka bränd som jag läste i någon bok. Så. Jag gillar mig själv bäst och jag blir mitt bättre jag som ledare när jag får vara så här. Yes. Just 7 gånger, det är hemmasnickrat. Det är, ja. Och, om jag gör det 7 gånger eller inte. Men jag tror att många uppfattar mig som en positiv person när det gäller just det här återkoppling och när det gäller att ge saker och ting kring en prestation. Det där var ett bra försök. Det är nästan, du letar efter rätt saker. Mm. Så. Mm. Och jag vill så väl och jag tror att de kan. Mm. Och väldigt ofta så kan de faktiskt. Mm. Och så kan de göra lite bättre nästa gång. Men du, en grej som jag tycker är riktigt intressant, som jag tror också går att koppla ganska mycket till näringslivet också. Hur mycket skulle du uppskatta, du kanske inte har tänkt på det här, men när du jobbar på, nu pratar jag seniornivå här, hur många procent lägger du på taktik på en vecka? Hur mycket lägger du på strategi, alltså långtidsstrategi, hur vi ska liksom utveckla oss där? Och hur mycket lägger du på liksom mänskliga kontakten? Och jag skulle väl kanske översätta taktik till att liksom lägga mycket tid på produkten nu på ett företag. Långtidsstrategi, det är väl samma sak där med planering och sådär. Och sen så mänskliga kontakten är alltid mänskliga kontakten liksom. Hur mycket satt du på kontor? Åh, vilken svår fråga. Nu ska jag tänka till nu då. Vi tar ett A-landslag. Mm. Jag tar amerikanska landslaget. Där jag är med laget väldigt mycket då. Mm. Den här strategin. Det översätter det till målsättning. Vilken väg vi ska ta. Den genomarbetas. Och den checkas av med jämna mellanrum. I början lägger jag mycket vikt vid det. Och ser till att jag får med mig hela ledarteamet. För jag har makten att välja väg. Jag är nämligen chef. Det är ganska bra att vara chef då. Det finns ingen styrelse som går in och... Ja, det är ju landslag i och för sig. Vem är din anställare? Det är förbundet. USA har ju en president, de kallar de för. Och en generalsekreterare. Eller, ja. Vin, det var första han sa. Okay. Sunil Gulati. I see gold, sa han till mig. Ja. Och det är bra. Just det här att staka ut, det görs mycket i början. Sen när det gäller taktik så förändras ju den beroende på vilka spelare du har. Och jag kan översätta det, titta på video, titta på fotbollsmatcher. Hur ska vi göra mot dem här? Och sen är det en massa fotbollsträning. Då spenderar jag mest tid med de mänskliga kontakterna. För det är där som jag tycker jag får mest, alltså, respekt. Det förtjänar man, ska jag säga. Och det är alla dessa relationer som skapas. Bland annat då att jag gör som jag säger. Och relationer har du på fotbollsplan och utan fotbollsplan. Du är angelägen om att försöka förstå just den här vänsterfotade spelaren som också är en person. Så jag lägger ner mycket tid på det. När det gäller taktik och så är det ju olika sjok, kan man säga. Den är spännande för vi ledare går igång på det. För när vi ska vi göra C eller så och så titta på vilka spelare vi har. För det är skillnad på analys och coaching. Och den analysen, den coaching är mycket mer. Medan analysen blir stundtals väldigt intensiv. Men jag lägger definitivt mest tid på att vara på gräsmattan. Och det är väldigt komplex fotboll, för du har ju massa spelare du ska hålla koll på. Och ibland spelar de, ibland spelar de inte. Och så där. Så att för att behålla den relationen och låta den vara gedigen, så krävs det att den hela tiden, man föder den med massa samtal, kan man säga. Och bara 11 får spela? Bara 11 får spela. Och några blir inte så glada? Nej. Och du har ju erfarenhet av det, vilket alla tränare har. Men det var ju en situation som blev lite uppmärksammad. Kosovo Raslani fick inte spela mot... Var det Polen då? Polen. Satt hon på bänken då? Ja, hon var till startelvan. Jag kommer inte ihåg det här riktigt. Men jag kommer ihåg att det blev lite tumult efteråt. Mm, för hon i...
hon reagerade väl, som jag förstår direkt, eller som jag kommer ihåg det, direkt efter matchen där och sa vissa saker. Och en grej som hon sa som jag reagerade på då, sa att om jag hade hetat någonting annat hade det inte varit så här. Det är min mentalitet som inte går hem i stort sett. Och det är en antydan som vi inte behöver förklara vidare vad det var. Jag tror hon bad om ursäkt efter ett tag. Jag krävde en ursäkt. Det är ju det som är det intressanta nu. Det är ju bland det värsta kanske man skulle kunna antyda någon annan. En av de värsta. Hur känns det som ledare? Jag lägger ingen värdering i någonting, liksom, hur det blev, och jag vill inte ens veta vad som hände efteråt. Jag vill bara veta hur det känns som ledare liksom, när det görs en sån antydan, och hur tänker man det första? Och det är media inblandat också. På ett företag så är det bara internt. Liksom. Mm. Det är ju många saker som hände med mig känslomässigt. Och jag tillåter faktiskt att det händer känslomässigt. Jag blir otroligt besviken, irriterad, förbannad, ledsen. Alltså alla dessa känslomässiga uttryck har jag i min mage. Det tillåter jag mig få ha. Jag delar med mig av dem till några av ledarna. Jag måste få ur mig detta. Och sen handlar jag. Hur lång tid tog det till handling? Liksom? Ja, det är bussresa. Vi åker alltså till, vi hade tränat och så bussresan. Jag blir arg en gång om året. Då blev jag arg. För jag känner mig orättvist behandlad. Och det är en otäck känsla. Och jag fick hjälp naturligtvis av kloka kvinnor som Marika Domanski-Lyfors och Lili Persson. Det var någon mer där också. Men jag tog det direkt. För jag hade redan gått igenom media. Och det här kom i efterhand. För Kosse kom efteråt då. Och jag var inte förberedd. Jag såg det inte komma. Och vi hade helt olika upplevelse utav och förklaringar till varför inte hon var med i startelvan, om jag kommer ihåg rätt. Så när vi nu sitter där så ställer jag henne till svars. Det slutar med att hon ber om ursäkt. Alltså hur lång tid tar det innan du tar det med henne? Alltså konfronterar henne? Bussresan tar 15 minuter tror jag. Det är... Så här efteråt så jag hade kunnat göra ännu bättre, det kan jag säga. Men det var viktigt att jag tog direkt för att jag sedan skulle kunna fortsätta vara en ledare, bra ledare. Mm. Så att det finns många delar. Det finns Kosova Raslani, det finns lagkamrater och det finns jag själv och jag som ledare. Jag har ett ledarteam. Så det finns någon form av prioritering. Och prioritering blev den att jag måste ha hjälp med det här. Jag måste få ur mig det. Och då var det de ledarna jag hade där. Och sen tog jag det rätt upp på stört. Sen är jag ju en sån. Jag vet inte. Det här är min upplevelse och min berättelse. Vi spelar ju landskampen senare efter det. Jag har gett Kosse och en av de mest tekniska fotbollsspelarna. Och det fanns en anledning att hon inte var i startelvan, för det handlar om prestation. Man ska inte leva på gamla meriter. Tycker jag då. Men just hennes ordval. Hade hon uttryckt sig på annat sätt så hade jag ju skitit i det. Vi säger många saker. Det är ungefär som Hope Solo. Ta ett annat exempel på media då. Hope Solo. USAs målvakt. Ja, när vi skickar hem dem från OS. Och Hope menar på att vi spelar som cowards och fega och sådär. Då pluppar du ju också där. De får åka hem. Vi ska åka till Rio ungefär. Och det är ju inte det bästa svaret. Det är lika känslomässigt. Vad sa hon? Sorry. Hon sa att vi spelar feg fotboll i princip. Mm-hmm. Mm. Och värderade vårt spel. Och det gjorde mig lite irriterad. Jag pratade sen med förbundskaptenen Jill Ellis och bad om ursäkt. Alltså, jag är ju vuxen. Jag har varit med så länge så jag borde kunna uttrycka mig på ett bättre sätt. Men vi gör ju fel ibland. Ja, men så är det. Man gör ju fel ibland. Och sen så får man be om ursäkt. Och jag, går vi tillbaka till Kosse då. Så sa hon en sak och hon bad om ursäkt. Ja, då går man vidare. Mm.
Ja, precis, och det är ju Hope Solo exemplet som du tog upp. Det är ju, det misstänker jag händer nästan varje match, att det är någon som är bitter över någonting, säger någonting och tjafsar och sådär. Och i här fotbollen ser man till och med lagkamrater slåss mot varandra och säger tränaren, det där händer typ varje träning. Jag vet inte, är det annorlunda i damfotbollen kanske? Ja, vi slåss inte på träning och vi säger inte så många dumma saker heller, så att det är lite sunt. Ja. Nej, men det var just ordvalet, och det jag blir nyfiken på, för jag kan liksom inte, jag försöker förstå hur det känns att få den mot sig, för då alltså jag tänker efteråt också, eftersom att man blir arg, ledsen och allt sånt där som man får mot sig om det är någonting som man uppfattar är så orättvist, men går runt så här, tvivla på dig själv sen också, bara, men kan alltså inte att du har behandlat henne på fel sätt, utan uppfattas det så här, och liksom börja få massa tankar om att helvete, är det så här? Ja, och plus att när man har sagt det en gång, då är det där ute, och det är liksom, vi sitter ju och pratar om det, och det tycker jag kan vara orättvist om inte det verkligen, verkligen, verkligen är så. Mm. Liksom. Men, det kan jag säga, att jag skulle tvivla på mig själv, absolut inte. Nej, det förstår jag. Däremot så blir det ett frågetecken, hur uppfattar Kosse mig? Och där jag fullföljer naturligtvis detta med en massa samtal efteråt, och inte bara jag utan andra, för vi ska ju jobba med varandra i meningen. När det blir, som jag uppfattar det, orättvist, så tror jag alla människor, man går tillbaka efter ett tag och funderar, vad är det jag har missat i vår relation? Och som jag då försöker få ta igen. Och sen är det så att ibland funkar det inte. Det viktiga är att över tid, att vi vill fortsätta jobba med varandra och att vi gör vårt allra, allra bästa. Sen är det så att vissa har jag som ledare bättre relation med än andra. Mm. Men det viktiga är att jag gör det bästa jag kan för att vi ska prestera, den enskilde fotbollsspelaren och som lag betraktat. Mm. Du, tänker att vi börjar runda av med lite slutfrågor, så ska du få sticka iväg på nästa fotbollsmöte. Mm, tack. Mm. I ditt ledarskap eller som människa, vad tummar du aldrig på? Jag har ju otroligt svårt när man är oärlig. Man säger att man ska ställa upp och så gör man inte det. Det där har jag jättesvårt för. Och jag börjar med mig själv. Har jag lovat en sak, så även om det var dålig planering, men jag gör det. Tråkig fråga som du har fått 1000 gånger. Bästa spelaren du har tränat? Ja. Och jag säger inte samma spelare. Men du har ju tränat så många fantastiska. Jag har tränat så många. Den bästa spelaren, måste jag ändå säga, det är Abby Wambach. Mm. Bästa spelaren du har skådat? Marta. Henne har du aldrig fått träna, nej? Nej, jag har coachat emot henne. Vad blir du imponerad av? Jag blir imponerad av människor som orkar över tid, som har en passion, och de håller på, det spelar ingen vilken nivå de är, men de håller på det ena året efter det andra. Är du fortfarande här? Det är jag imponerad av. Mm. Vad är ditt mest minnesvärda telefonsamtal? Ja, det är ju det telefonsamtalet jag får från USA, när är det Sunil Gulati som ringer, tror jag. Och så pratas det engelska och så frågar de efter mig. Och speaking, säger jag. Så talar de om för mig att jag har fått jobbet. Och jag skriker rätt ut. Och så hör man, ja, vi tolkar som att du vill ha jobbet. Det är det mest minnesvärda på samtalet. Vad röstar du på? På tal om politiken. Vänster. När gjorde du bort dig rejält senast? Det här kommer bli bra. Ja, nej, du kommer tro det här. Jag får ju många förfrågningar om att prata på olika konferenser och sådär. Så får jag ett telefonsamtal. Nej, jag får från sms från min chef. Då skriver hon att det står folk i Rio på flygplatsen och undrar var du är. Va?
Och så ringer jag upp henne och så, vem är frågan? Ja, det var en person här, men det vet jag inte. Ja, men du ska ju prata på en konferens där. Nej, men det är inte för nästa år, säger jag. Ja, det säger hon bara. Ja, det där får du klara ut. Nej, jag har ju uppgifterna. Jag tittar i min almanacka. Jag har skrivit att jag ska göra det i april 2020. Det är i april 2019. Jag har fått flygbiljett och allting. Och så, då, för jag gav en kopia till min chef då. Det var därför de fick kontakt med henne. Så jag får ringa upp den här människan och be om ursäkt. Men alltså, jag tror det är fel år. Det slutar med att de skaffar mig en ny biljett dagen efter. Så jag hinner åka dit ner och så tillbaka. Det är, är du virrig i allmänhet? Ja. Har du tagit fel på ett helt år? Det har jag aldrig hört talas om. Men grattis. Nej. Då är det även bäst där. Ja, och det får jag höra då. Ja. Vad slösar du tid på? När du har tid att slösa? Jag slösar tid på... Säg något skämmigt nu. Nej, ja. Att rida min häst, eller vår häst ska jag säga. Jag håller på att lära mig rida. Jag ramlade av häromdagen. Ont i arslet. Du har inte gjort det tidigare? Jag har ramlat av en gång. Nej, alltså ridit? Nej, jag har, det är mitt fjärde år tror jag. Och jag slösar verkligen tid för att ridningen för min syster och som instruktör rider väl i 30 minuter. Men jag makar skit, jag påsar, jag fyller på vatten, jag följer min syster och lyder henne vad än det månde vara. Det är att slösa tid vid ett stall. För den som inte är hästintresserad så håller jag med om att det är att slösa tid. Ja. Verkligen. Det har varit riktigt, riktigt kul det här. Inspirerande och super, super kul att träffa dig. Jag har lyckat till med sista året här nu på det kontraktet. Sen får vi se vart det leder. Har du koll själv på vad det leder? Nej, jag är här och nu. Jag är bra på det. Här och nu är bra. Och här och nu är ju VM nu i sommar i Frankrike. Ja, roligt. Hope Solo tror att Frankrike kan vara favoriterna i år. Det låter inte troligt, men vilka håller du på? Ja, Frankrike. Eller vilka har ju... håller du på behöver jag inte säga. Nej, det beror... Vilka Sverige. Tror du på? Och du Sverige. Får inte säga Sverige. Frankrike, på tal om Frankrike så har man väldigt ofta pratat om Frankrike inför varje mästerskap. De har inte tagit en enda medalj än så länge. Nu tror jag faktiskt att det är dags att de tar en medalj, men jag tror inte att de vinner. Och USA? Eller Sverige etta. Ja. Mm. Vi kör på den. Och du gillar ju att sjunga, eller hur? Mm. Kan inte du sjunga oss ur podden? Jo, det kan jag mycket väl göra. För att nu ska jag gå från sittande ställning till ett annat möte. Till en fin lokal. Och då måste man sjunga Bob Dylan. För att nu blir det förändring. Come gather round people wherever you roam. And admit that waters around you have grown. And accept it that soon you'll be drenched to the bone. If your time to you is worth saving, then you better start swimming or you sink like a stone. For the times, they are changing. Tack! Supersnyggt, superstort tack. Och det sista jag tänkte säga, jag tror inte du själv vet hur stor du är. Jag tror inte du vill vara så stor. Det är det som är problemet. Men jag säger stort tack Pia för att du var här. Och så ska du få sticka iväg. Och jag tackar för att jag får vara här. Det blev en del dagfotboll, det är bra. Det blev det. Tack så mycket, vi hörs nästa vecka, ciao. Tusen tack. Stort tack själv. Yes, hörni, det där var Pia Sundhage. Stort, stort tack till henne. Stort tack till hennes sångröst. Stort tack till hennes ledarskapstips. Stort tack till allting. Och stort tack till er som lyssnade. Tycker ni om det här så skulle det värma något enormt om ni vill gå in på podcaster eller iTunes.
söka upp Loungepodden, dels prenumerera på podden, vilket skulle vara otroligt kul, och sen så om ni vill ge den 5 stjärnor och skriva en liten fin kommentar också. Och varför vill jag det? Jo, det är för att fler ska kunna hitta till den här podden, så att vi kan fortsätta göra den här podcasten och växa den. För växer den inte, så blir det svårt att bjuda in flera gäster, och det blir såklart svårt att fortsätta göra avsnitt då. Så super super stort tack till er som vill göra det. Vill ni inte göra det, så uppskattar jag enormt mycket ändå att ni lyssnade. Och vill ni fortsätta dialogen, så gå in på Instagram, Loungepodden. Vad tycker ni om det här med politik och idrott? Hör ihop eller inte? Skriv till mig där. Jag finns också på LinkedIn. Taimas Gafari heter jag. Connecta med mig där, så kan vi fortsätta dialogen även där. Nästa vecka, hörni, då kommer det en gäst som jag vet får frågan om intervjuer gång på gång på gång, men ställer aldrig upp. Och det är en av de mest speciella avsnitten som jag har spelat in. Så att han kommer nästa vecka. Missa inte det. Tills dess, ta hand om er, så hörs vi då. Ciao!